Linda Lindorff märkbart tagen av nya TV-bonden. Händelsen visas inte för TV-tittarna. Klippet på Linda Lindorff och bonden väcker stor uppmärksamhet. Det är hög tid för alla singlar som är sugna på att haffa en egen bonde att ta till penna och papper. Fram till och med den 12 maj kan du nämligen skriva till en av bönderna i årets upplaga av Bonde söker fru. Här är bönderna i Bonde söker fru 2024. Linda Lindorff, som varit vid rodret sedan dejtingprogrammets start, flänger just nu runt i landet för att hälsa på samtliga fem bönder, Göran, Alma, Christian, Anders och Isak. Säsongen smygstartar med en presentation av bönderna. Detta för att tittarna ska bilda sig en uppfattning om dem och har de tur kanske ett intresse väcks. Och en av bönderna verkar ha fångat programledarens hjärta lite extra, nämligen mjölkbonden från Näsviken, Anders. Linda Lindorffs klipp med bonden Anders. I en rad klipp på Instagram delar Linda med sig av klipp som TV-tittarna inte kommer få ta del av. Både hon och Anders sitter i bilen på väg till en loppis, med raggarmusik i bakgrunden och en hel del skratt. Linda passar även på att fråga Anders vad det är han söker i en tjej. Ja, vad söker jag? Jag söker väl en som är trygg i sig själv, stabil och vet vad hon vill. Hon ska verkligen vilja ha roligt och tycka att roligt är viktigt att ha i livet. Ja, men det har man med dig. Jag har haft hur kul som helst idag. Jag har skrattat jättemycket. Det här är världens bästa kille, ett riktigt kap, svarar Linda. Citattecken. Vem är Anders i Bonde söker fru? Den 34-åriga Anders bor på en anrik gård strax utanför Hudiksvall tillsammans med sin snart 3 år gamla son. Och att han och Linda är på väg till en loppis är inte så konstigt. Anders har nämligen en förkärlek för vintage och det antika.